Hej kära YouTube-följare. Ja, jag vet att önskningarna kommer till höger och vänster om att kan du inte göra någonting på Facebook och så, något roligt och någonting bra. Men jag är varken rolig eller bra, utan jag är som vanligt bara Tobbe Mårtensson. Och allt jag har sagt och allt jag har pratat om, det har redan utspelats eller tagits upp och så vidare. Och så länge inte folk inser och förstår att det är globalisterna som är vårt stora problem, så länge kommer saker och ting att fortsätta. Vissa människor kommer att fortsätta skrika på muslimer att det är de som är problemet. Andra kommer att skrika på att vi har en svag regering och så, och det har vi naturligtvis. Och många kommer att säga att SD är det enda hoppet och så vidare. Och det här blir ju tröttsamt i längden att sitta och jiddra om, för när man har förklarat så många gånger att du behöver inte vara rädd för muslimer är inte vårt stora problem. Det här är en agenda ifrån globalisterna som de har lyckats bra med, och de har lyckats att få in oss till att tro på vissa saker. Många av oss skriker ju säkert också att du är sån jävla judehater och sånt. Och det har inte alls med det att göra riktigt, utan globalismen innefattar så väldigt mycket mer. Så att jag tycker du ska läsa på vad globalismen är för någonting. Och det finns ju många med mig som säger detta också, och som förespråkar att man kanske ska börja tänka till lite grann. Så... ja, jag kan bara önska er en fortsatt trevlig sommar, och att ni tänker efter och reagerar och ser var problemen ligger istället för att beskylla en folkgrupp för det, utan titta på vad det är som egentligen är det stora problemet i vårt samhälle. Titta på vem som äger bankerna till större delen, titta på vem som styr media och så vidare. Då ser du klart och tydligt också var problematiken ligger, inte bara i Sverige utan i hela världen. Och när du väl förstår det, så får du en insikt i var problemet ligger överhuvudtaget, och på så sätt så lär du dig lite mer. Det är väl det. Det finns inte så mycket annat att säga liksom, mer än att så här är läget liksom. Ja, det var väl det. Jag kan inte säga så mycket mer liksom. Sköt om er. Hej.